2051 eller 2141? Är 51% av 49 större eller mindre än 25 motivera? Aha, ska vi väl titta. Så 100% delen. Andelen är lika med 51%. Och då hela är 49. Kanske jag kan göra så här. 100%. Kanske den här gången är det bästa. Varför har vi skrivit procent där? 49 ska det vara. Och om vi ska titta på 50% först. Då har vi hälften av den. Så 49 dividerar med 2. Därför vi har dividerat med 2 där. Så vi har 2. Och sen har vi 4. 24,5. Och 1%. Om vi dividerar det med 100. 49 dividerar med 100. Så får vi 0,49. Adderar vi bägge 2. Så 24,5. Adderar med 0,49. Så har vi där. För 9,24,99. Ser vi att det här är mindre än 25. Och det här är vår motivation. Därför det här är utan miniräknare. Så jag tror det här är det enklaste att man kan göra med den här. Inte. Kan vi prova med den här. Så har vi delen. Är lika med hela, som är 49, multiplicerar med andelen som är 51 hundradelar. Så om vi har 49, multiplicerar 0,51. Om ni är inte duktiga med algoritmen så det här är svårt för er. 0,51. Så har vi 9, 4, 5, 45 är det, så 20, 24. Så har vi 9, 9, 4, 2. Och sen vi har 2 decimaler. 24,99. Vad är vårt svar? Mindre än 25.